starta just. Som är så här. Ja, vi kör på det svullna sättet. Tråkigt är det. Vi kör på det svullna sättet. Jag gillar inte det, men det funkar ju. Skumve. Så gör vi så här. Så. Nu ska det funka. Det mest om jag typ måste tabba ut och se mitt stökiga skrivbord varje gång. Det är inte så mycket att se. The old man was trying to tell the future, looking for pictures in the campfire. Oh, I see evil born deep beneath the city. Far from the light of day, I see it growing safe beneath a sky of steel, scheming in the dark, gathering strength. And now, now the evil spreads. It sends deadly feelers over the land above, across the gap, reaching towards this very place. I'd seen him do it 100 times, but I humored him. After all, he'd been like a father to me. And what does this evil want here? Oh, my son, I fear the evil wants you. That was when Joey piped up. Sensors detect incoming audio source. The evil is nearly here. It sounded more like a copter than a demon. But the next thing, all hell let loose anyway. Run, Foster, run! Hide from the evil! Foster! Help! Better make my next body move faster, Foster. He was only a robot. Oh, I love the little guy. Then, as suddenly as it started, the shooting stopped. There was a moment's silence as the copter cut its rotors. Then, whoever is in charge here, come forward. Now! Only a fool would have argued with that firepower. I am the leader of these people. We are peaceful. Bring him here. At once, Commander Reich. We're looking for someone. Someone who doesn't belong here. Who wasn't born in this garbage dump. Who came from the city as a child. We want to take him home again. My mind racing. I remembered where I'd seen that symbol before. It was the day the tribe found me. The day of the crash. The day my mother died. You all right, city boy? Got a name, son? Robert. Oh, welcome to the Gap, Robert. As he patched me up, the old man had gently explained that there was no way back into the city, and I already knew there was nothing he could do for Mother. His tribe was poor, but they treated me like one of their own. I learned how to survive in the wasteland they called the Gap, and scavenging from the city dumps. As the years passed, I forgot my life in the city, discovered new talents. Ha! I'm your friend. Call me Joey. And got a second name. This is what we Hatar call Joey. you. Now that you've come of age, så less på son, han. we found you, fostered you, so that makes you Robert Foster. Wasted enough time. Give us the runaway, or we'll shoot everyone. Starting with you, Granddad. The old man had been right for once. It was me they wanted. No, my son. Don't let the evil take you. Run! DNA scan confirms it's him, sir. Evil had come to the Gap, just as he said. Take him. But had the old man seen why it wanted me, or what it would do next? It was too late to ask him now. Leaving destruction zone, Commander Reich. Good. Detonate. Much too late. Why, you murdering? Keep him quiet. All I could do was wait, just like on a hunt. Just like the old man taught me. Wait and be ready. It was dawn when we reached the city. Land in the central security compound. A dawn my tribe would never see. They were no more than a note in Reich's book now. Yes, sir. Locking on automatic landing beacon. Hoppas vi får text But också. what was I? För mig att vi får Why det. did... Sir, the guidance system. It's gone crazy.
We're going to hit! Maybe I'd get some answers now. If I survived another copter crash. Nu så. Kanske tidens längsta intro, men... CD graphics, wow! Vi kan trycka in hur många megabyte som helst på en skiva. Det är det handlar om. Minns jag 0. Jag minns 0 till bara det. What you want? Looking for a saboteur from the Gap. He crashed a chopper and escaped. Oh, sounds dangerous to me. Don't worry, he's not going anywhere. We cut the power to the elevator, and the crash has blocked the walkway. What if he comes in here? You'll be fine. We posted guards. And Reich wants to hunt him down personally. Hur bra det går. Right, eh? This guy must be important. Yeah, we got orders direct from Link. Take him alive before he does any more damage. Best of luck to you. These guys are out to get me, but why? They already destroyed my home and my people. Well, Reich, whoever you are, it's retribution time. Gotta be clever. Play them at their own game. First thing is to get Joey running again. Nu kan vi röra oss. Men jag tror att det är väl typ... Det är väl typ som Monkey Island. Kanske lite kortare, tror jag. Åt ungefär. Så en vild gissning. Vet du vad du gör så går det ju väldigt snabbt. Men det vet inte jag. Jag minns ju typ... fragment av en svunnen tid 2009 ungefär när jag let's playade senaste gången. Så där är ingen... Han är redan läs. Där var någonting. Det var snaskar. I could make use of that. Okej. Vad med det här? Vad ska jag göra först? Vet du det? Oh. Vilken är? Save manis då. Ja, en save. Den finns där också. Ja. Nej, då förstår jag. Så fullt fokus. Ja, jag förstod det. Man kan dö i det här, men då blir bara så här. Man kan dö. Jag simmar. Hur funkar inventory? Som man gjort där. Who's up there? You won't escape that way! Vad ska man göra nu då? Okej. Ja, man vill göra något. Tjena monstern! He must have jumped. Fell all the way to ground level. Phew. Lucky escape. Benäfast jag skulle. Va? Security symbol. That must be their headquarters. Tjena fredag!
486 ja, klart du hade det. Det är fint. Doesn't look as if it's ever used. Förena mig med. Ja, du somnade. Det är mysigt bara. Det var ju trötta tider, det förstår jag ju. Sådan must man händer ju. Panel? Vad var den? That panel in the floor looks like an elevator. Jaha. I guess this leads outside. Ja. Press. Vad ska man göra något med den? It's wheezing and banging. Like an asthmatic dinosaur in the mating season. Asthmatic dinosaur in mating season. Just det, han kan inte... Han kan inte typ springa eller gå lite fortare. Han går alltid sakta. Junko. A discarded coffee machine? Ja. It's a robot shell. Rusty, but it might work. Vi ska använda den här så. Da. Circuit Bardo. Där var Joey tillbaka och han Welcome är back, så Joey. dryg. Is this the best shell you could find? Listen, we're in deep trouble. You've turned me into a vacuum cleaner. Ja, det kanske det gör. It's functional. Don't be ungrateful. Kanske gör det redan. Now, I don't know where we are, or why we were brought here, but I intend to get some answers. I've got a weird reading from my scanner. We're 120 meters above the ground. We've got to find a way down, and keep out of the way of security. Transporter. There's no obvious reason why this droid isn't working. Jaha, There doesn't appear to be anything wrong with it. tråkigt. An elevator to the floor below. There's no obvious... Nej, jag vill trycka på knappjan där. Stack damman ner. Flashing lights like these can be hypnotic. Pretty much. What do you want? Weren't you told? Routine inspection. Nobody told me. I'm too busy to show you around. Don't worry, I can show myself around. You won't even notice I'm here. Where did you get that robot? I built him. Like it? It's crap, son. Tråkigt är det. Groundskeeper Willy. Vad är det med den här bilsuren där? Han bryr sig inte. Nej, jag vill inte prata med dig. Jag vill pilla på monitorerna. These displays mean nothing to me. What's our present location? What does it matter? We've had it. Can you distract that maintenance man? What do you suggest? A song and dance routine? A few conjuring tricks? Han är så otrevlig. Now you're being Jag kommer silly. bli så less på han. That little shell suits you, Joey. Get lost, Foster. It's awful. Find me a new one. What is this place? It's not worth explaining. You're too thick. About that temporary shell, Joey. I don't want to talk about it. Skäms han alltså så lätt skalvet. I'll find you a new shell, I promise. I should hope so. Marvelous. I get kidnapped.
nearly killed in a copter crash, hunted by professional thugs, and I'm stuck with a robot in a sulk. Ja. Ja, den får vara enorm också här då. Jag kan inte fixa det nu. Det är fin. What tools does that shell have? None of any use, unless you're into housework. I've got an onboard buffing and polishing tool, and an extendable Jag sänker lite ljud på deras röster också. Forget it. Vad är det? Options. We have to get out of this city. Lite tyst. Can't we just stay here? Jag vet att det är det. Får se min vän, stökiga Vandals. Nej, det blir mindre svullet. Stök. Don't you miss our home, the Gap? Nu måste vi bli With all bättre. that sand clogging my circuits? No, I don't. Forget it. Forget it. Okej. Måste vi se. Men där kan man pilla i den. Smart design. Öppna den. Smart design. Jaha. Forget it. Vad man ska göra? I don't want that. It's depressing. Tree world. See the world as your ancestors saw it. Insurance certificate. Years out of date. Gått ut. Bit för gam. Okej, då får vi Excuse me. excuse me. What now? Jo, det är allt. Man får trycka på allt. Prata om allt. Göra allt. Pella på allt. Who's in charge around here? Not me. I just work here. Hobbins is the name. Hobbins. Who's in Just a charge? Hobbins. And where can I find him? It's Lamb you'll be wanting. He's the supervisor. Ljud är bättre än ljud nu. I see. And who does he work for? The council, of course. Tell me more about the council. They govern the city. With the help of Maskinen, Link, svarven som blev What's that? the computer they built as their advisor. Fredag markerar med en bit. Bittens bit. Tack för den om... What was it like before Link? Ah, those were the days, son. We didn't have the problems we got now. Svårt att ställa in det på det här äldre who built the spelet. computer? Search me. Flipping research scientist, probably. Fire exit leads... How come your fire exit leads Det är nowhere? den som var där uppe. You've been up there. It's not safe. I could see that. Verkligen. If you break your legs, don't come running to me for sympathy. What did security want? After a saboteur. You seen anything suspicious? I saw a wrecked helicopter. Yeah. Seems it blocked the walkway. Klart de finns We're kvar. stuck in this block. Finns det några romare kvar? Klart det finns. Fredag, tack för dina bits. Jag måste bara ge bort den här så att den har blivit så här supersvullen. Den blir ginormous har den blivit. Ja. Nu löste jag det. Tack för dina bits. Men det kan jag inte veta. Finns det några romare kvar? Ja, där lilla jag. Hej igen och trevligt. Igen och trevligt. Just det med. Just det med. Tackar just för dina bits. Bits hype, just hype, fredom hype. Jävlar. What goes on in here? It's me workshop. Like it? Vad exakt It's- gör du då? Very impressive.
A symbol of dehumanized society. The futile struggle against entropy. Simple, my bum. Only thing this symbolizes is 30 years of hard graft. Where am I? You're in the Union City recycling plant. Bara lilla jag. Det vart inte den. Bara lilla jag. Det är från, också från Asterix. Bästa Asterix-filmen. Tack. Var det Wunder? Var det Wunder? Jag hade inte se för min chatt täcker. Wunderhype i sådana fall. Tack för din donation. What's the best way out of the city? Jag tappar bort mig helt You'll have nu. to get to ground level first. You're at the top of Erie Tower Block. Vi ser längst ner. Det är grejen, vi ska ut härifrån. So how do I get to ground level? Snickersen. There's an elevator out on the walkway. Snickma alltså. Of course, you can't reach it right now, Snickersen, Why not? Snickers. because Reich's boys are guarding the exit from the plant. Reich. Bad guys Jonas. How come your elevator's not Elevator vill working? ha. It's activated automatically by the Benifa transport Steel robot. Sky heter ett annat. Fint gammalt, svullet point and click adventure-spel. What are you making? It's a special job. A drive shaft. Lamb needs it for the pipe factory. Jaha. What's wrong with the transport? It's broken. It's probably the Doppler charge thingamajig, but I haven't got... Okej, I'll det är get någonting on. med det You double do charge that, son. thingamajig. Den ska jag hålla på med. Jag har en litet svullet minne här. Kan man hålla på med den här någonting? An elevator to the floor. Hey, what are you doing? Jag råkar bara. I told you already. Routine inspection. Well, keep off that elevator. I can't hear myself Konstigt att think. inte det här spelet fått en remake, men det är sånt där det är så... Det är inte alltid så jättebra ibland. Jag har sina stunder. För man ska vara snabb här. Nej! What are you doing? Get out! Let's be Titta, jag bara... personal property. Jag vill bara titta där i. Eller så inte. Man kanske måste göra något annat innan. There's no obvious reason why this droid isn't working. There doesn't appear to be anything wrong with Ska it. jag prata med Joey kanske? Can you start that transport? How do you expect me to do that? I'm just a cleaning droid, remember? It's the, Knopfler charge reducer thingy. In that case, all it needs is a jump start. Fint. This is embarrassing, Foster. You're not gonna watch, are you? I always suspected you of being a voyeur. Come on, just do it. Gluttra Here gillar. goes. Sådana ryck. There. How was it for you? Okej, nu kör den. Men vad kommer den tillföra? Jag tror fortfarande inte vi är klar. Den kommer köra, så kommer med någonting med elevatorn tror jag. Och så vill jag att han ska... Vi vill kolla i hans skåp. Det är någonting i skåpet, jag lovar det. An elevator to the floor below. Nu häller jag upp en lördagsfärnet och njuter av att se på lite peka och klicka. Åh, så fint Berra. Tack Berra för dina bits. Berra hype. Ta häll upp en stor en. Nej, kanske lite för mycket kanske då. Häll upp en redig kanske. En lagom stor. Ska du köra någon mer smurfarna snart Berra? Du kommer riva av det där. Som en saccosäck snart. Okej.
Det är någonting man behöver för att kunna ta sig ner, tror jag. Fernet-muggen. An elevator to the floor below. Jag ska inte ta en Fernet, även fast jag är sugen ibland. Jag har ingen Fernet kvar, tror jag. Jag tror jag har druckit upp den. Jag råkar bara trycka på den. Du var så snabb här. Klickar man flera gånger får han ju flippa han, så man får bara trycka en gång åt gången. Han är fin, han är han. Verkligen. Smart. Men, han kommer ju. What are you doing? Jag ska bara ta din macka! That's my personal property. Tog jag den på mig? What are you doing? Ja, men Get out! That's my person. Den kan jag få ta den andra grejen då. Wrench. What are you doing? That's my It's a lever with a big... Men ändå stängde han den. Det är timingen. Just det här spelar mycket sånt där. Klicka rätt sekund och ha sig. Ska hålla på. Så du ska göra en koreansk strat där. Le saviez, An la elevator guillemets. to the floor below. No, not it. Are you trying to what? Just Jag blir så sur varje gång så. Nej. What are you doing? Get at me. Ja, jag fick den i alla fall. Jag vill ha mackan med mig, jag tror att den också är viktig. Tråkigt, men en liten kan man ju ta för magens makt. Ibland funkar högerklicken väldigt bra. Nej, funkar den inte alls. Vad tror du nu? Mackve, det är det vi behöver. Roger har en mackve ihop. Jag tror det är noll till itemen. Ja, vad står det? Stages of putrefaction. Okej, nu kan vi typ gå vidare, tror jag. Men har ingenting med den här mangen att göra. Tjena björnen. Lite man ska göra den här pressen. I'm not putting my... Man plattar till någonting eller? Jag tror att man ska göra så här. Jag har en liten whisky, ja. Jag är säker på det. Det är timingen från Tidaholm. Ja, jag kan prova utan mig. Jag tror inte det är något man ska göra med den där. Jag ska klämma någonting. Jag tar mig i skägget. Minns inte. Kan jag dra ner så är det lugnt. Klasse! Nu har vi väntat på en till skrunda. Second varve. That's no use. There's no jug. Ja, det är kaffemaskinen. Okej, jag gör så här medan den där håller på att tänka lite.
Nu ska vi ner. Eller så måste vi ha den platta grejen som jag tror att det kan behövas. Håle! Nej, det är någonting vi behöver då. Så kommer han komma ut och så är han arg på livet. Ja, men jag vill... Här är det platta tider. Man kan platta någon, men man får inte förklara varför. Han plockar upp tunna. Pressen. It's wheezing and banging. Like an asthmatic dinosaur. Ja, det vet jag om. Kanske wrenchen. Så man ska typ tajma den väldigt... Alltså jag tror man ska göra så här. Ett svagt minne av det. Ska man inte klämma den så att man... Ett annat då. Gå ut ska vi inte. Hope that thing's got sensors. A guy could get hurt if it hit him. Ja, det är just det är någon, alltså det är timingen som man kan få rätt på den. Men jag vet inte varför man gjorde det. I'm not putting my hand... Det är bara ryck på axlarna. Hela vägen upp och sen... Nej då. Okej, när den är typ... Håller på att gå upp då. Press. Jan. Prata med Joey. Joey. Forget it. Han är helt less på mig. I can't operate it without the key. Roboten åker, kan man inte... Alltså, när jag ställer mig på den då... Nej, vi pratar med han. Han säger som ingenting. Han vill ju som ingenting med livet. Excuse me. What now? I'll get on. You do. Ja. Excuse me. What do you think of this tool? That's my wrench. It just happens to look like yours. Well, why give it to me? It's a gift. Please, take it. It's not wrapped. Besides, I already got one. You keep it. Ja. Jag ska inte ge den till dem. Annars jag måste ta tillbaka den, tror jag. Mackan. Excuse me. Want this Nej, sandwich? måste man, men är typ fast You redan lick me inne. knackwurst. Det är redan fast. How'd you know it's yours? I know it anywhere. Thick, meaty sausage Ugh. with me own special relish. What's that? Blue cheese, mayo, and glycerin. Glycerin. Tasty. Ja. Jag kan faktiskt ändra det, har jag tänkt på. Accept us. Jag vet inte hur ändrar man. Finns det något kommando som kan ändra? För slipper vi adlibbe. Jag kan gärna slippa det om jag kan. Hur gjorde man det? De som F-knapparna. Jag tror jag måste starta om hela spelet för det. Nej. Vi får ha dåligt ljud bara. Den har ju det.
Ja, jag orkar inte fixa det. Vi får köra med skräpljud. Svarve en dag. Det är någonting med... Jag tror man ska ge den till någon snubbe sen. Bandet heter Kör Amiga-versionen. Ja, det är nästan så jag vill det. Amiga CD32-versionen. Jag kan tvärbyta till den. Om jag säger vad jag kan göra det. Det känns bättre ljud och får vi inte hjärnblödning heller. Ja. Den gömna. Ja, det är skum. Då kan man emulera lite olika grejer. Vänta. Kvett och DOS. Med mustiga skrivord. Då gör man så här, option. Kör bara Hercules. Audio. Jag är osäker om det finns. Vi ska ta någon annan. Den där kanske funkar. Jag vet inte. No Music hade varit bäst. Funkar MT32, då kör jag ju den. Den har jättebra ljud. Ja, vi kör en snabbtest. Den är mustvärd då. Start då. Här nej, det gillar jag inte. Eller fick jag den nu? Nej. Jag har att det är sura ljudet. Jag trodde Amiga-versionen kan jag få spela ens. Med skum. Don't use MT Music. Nu då? Jag tror inte det kommer funka. Jag vet inte om spelet hade stöd för det. Ja, det hade nog inte det. Restore. Ja, vi får köra med svullet. Vi får som rollspelat, vi sitter vid en PC. Sätta liksom ja, mest troligt det är så. Ja, jag får bråka med dig i framtiden istället för att höra på skitljud. Jag får lite kollektivt. I'm not putting my hand anywhere near there. Har det MT32? Ja, jag kollar upp den när jag har chans. Hur gör... Ska man inte pressa pinjan? Pressa min press! Presso. Espresso. Pressa mackans saft vid då. Jag minns att det var något med pressen. Svagt minne av pressen. Man ska fippla med elevatorn. Det är det jag vet. Ja, gör det. Gör det, Ilmenus. Så länge inte grisar runt med mitt ljudkort allmänt så är det lugnt. Men det tror jag inte gör. Jag flippar, ja. Jag har ont i magen annars. Alltså man ska göra någonting. De är panelen då. It doesn't look as if it would bear my weight. It doesn't look at... Nej, men kan man prata med Joe? Han ska göra någonting då. Vi
vill att knappen ska vara intryckt så man kan åka ner. Ja, det var så. Forget it. Forget it. Han vill inte prata om livet. Kan du göra något med den här? Give me an analysis, Joey. It's a 30mm wrench, and you can keep it away from my nuts. Då ska jag byta. Om man fått en loppa på tändstiftet tar man fram den här wrench. Give me an analysis, Joey. It's a metal bar. What sort of metal? It's an alloy of iron and carbon, commonly known as steel. Är det timingen på Tidaholm eller? För man ska står han i vägen. Yes! Det var inte med pressen. Hur fick jag för mig det? Okej. Eller progresso. I'm not putting my hand anywhere near there. Gör det. I've got Lite... nothing that would fit. It must need a special card. Då har vi inte det. Knackar knack. Det kommer Joe. This must be the scrap melt. This must be where the scrap gets melted. Is that why you brought me? Don't worry, kid. They'd only take premium quality scrap. Can you open that door? I'll give it a try. Jag hatar Joey. Han är så irriterande på något sätt. Han är så otrevlig och jobbig bara. Man. Get over to the furnace. You're Officer Reich, I presume. You've made a mistake. I'm not Overman. Nej, jag gör inte nu, Benson. Vi får kollektivt lida ihop istället. Can't let him escape. Jag kollar på det där sen. What the hell is going on? Jag tyckte det var Reich supercoolt när jag var seems pretty liten. cut up about it. But he's given me 2 leads. Overman and Link. Körbs. He was carrying an ID card. The card may be useful. And I'll take his dark glasses too. Of course. Kan vi ta på dem? Kan vi titta på oss dem? Give me an analysis, Joey. Nej. What? Sorry. Ja, det My menar sen. anti-stress circuit was engaged. Of those shades, Yes, go. they're broken. Okej. Jag vet inte vad man ska ha dem till. Just det där trapporna går runt och så. Nej, det behövs nog inte. We're way up in the clouds, Joey. We need to find a way to the ground. Där kommer gå, där kommer gå. Det finns en rolig grej minns jag. Det är en snubbe som säger något roligt när jag minns. Jag tror inte behöver prata med det igen. Ja, ändå är det väl inte bra att skriva. Det är så att man ska hålla på med en massa datorer och terminaler och fara in i matrisen och jag hatar att göra det här ibland. Ja, den är väl länkar. Här är den. Nu är det för mycket. Nu är det för mycket redan. Vart vill jag med livet? Det här kabeljan är något med den. I can't reach the cable. Du står ju, det kan du visst. Där kraschar jag. What happened here? Sabotage chopper crashed.
Destroyed the Det hospital. vart också länkar för A mig. hospital. Och min chattklädd. That's tragic. Could have been worse. It almost hit the factory. Almost hit the factory. When will this wreckage be cleared? When the cleanup crew arrive. Walkway is off limits. Den You'll gillar have to take the artstylen på det elevator down spelet. to Bellevue. Where is the elevator? Right outside the factory entrance. So you reckon it was sabotage? Things don't crash without a reason. I don't want to be a scaremonger, but it Scaremonger. was probably the work of crazes from Hobart, Hobart? What's that? a rival corporation, Hobart City. Do you mind if I watch? There's nothing much to see. They've already scraped out the remains of the crew. Were there any... Yeah, but Captain Reich will deal with. He's a living legend among security. Ja. Never mind. Tråkigt men... Jag har lite annat att prata med. Ja, Samantha Foxwell. Nej, men det hade varit roligt att göra det, men jag är osäker om jag får göra det. Det är på gränsen, det är väl. Jag ska ju ha och prata med er ändå, jag vill ju inte det. Yes. I'd like to... Is this regarding a domestic incident? I've been transferred from domestics. I have this tendency to get emotionally involved. Jag streamade att jag hade gjort en You're ful too stream på typ sensitive, YouTube och Sam. bara It's gjort my en making account och all streamat typ. It's not about skoj. a domestic. Ni ska vi inte. That's a relief. That's a life. Yes. I'd like a few answers. Yes. How do I get down to ground level? Ja, det Who is Overman? You can get information from the Link terminal. Nej, inte Just Linkan. who are you anyway? I'm here to inspect the building. Yes. That's right. Routine inspection. Yes. Heard anything about an Nej, inspection, jag ber om Sam? sin F. Se om- What kind of an inspection, Norville? A routine inspection. Routine, huh? Phew, that's unusual. Chino. It's not convenient right now. Quit pestering me when I'm busy. F-bomb som jag har hört talas om. It's a Link terminal. Han har kortet på den här. Ja, mycket nya regler. Hur mycket pengar har han? Massa text. Tråkigt är det. Vänta. Den här menyn tar lång tid att ta fram, så det kommer jag störa mig på. Retina scan in progress. Ja. Kan man bara gå hit? Couldn't open that, even with a crowbar. Couldn't open that. Jaha, prata med andra snubben. Det är lite så med. What's going on? Security alert. Interlevel movement is suspended. Suspended. På dig själv.
Jag har ett sånt där kort. I've got a present for you. It's an offense to bribe. Move along. Vad arg han blev. Vi ska säkert dit in. Jaha, vad är med du då? Excuse me. Yep. What do you want? Speak up. I'm here to inspect the plant. Oh, I'm allergic to plants. They give me sores and boils. I meant the power plant. Well, what's stopping ya? Who are you anyway? My name's Foster. Stay away from Jag him, gör det, Rob. Foster. He's a human bomb. What are you talking about? He's got a fuse in his mouth. Skiftnyckeldamen är That's a inte hos fan. cigarette. Som He's passande. inhaling the smoke for pleasure. Lite kul med en skiftnyckel. Och smoke i munnen. Have security been through here? Yes, they have. Not a Fortfarande moment's samma peace. pose. Did they find the sabs yet? I don't think so. Blir du inte trött i armen, I gubbe? hope they string 'em up. Who do these sabs represent? You what? I said, you what? Another Ja. corporation, you thick-wit. Hobart, our biggest rivals. You mean we're at war with them? Economically we are, and they're winning. How come? By flooding the market with gimmicky garbage. Jag vet det. Tjena min mamma. Don't you ever do any work? Can't you see I'm trying? Ja, det är hans jobb. Kan vi spela en annan låt nu? Do you know a guy called Overman? Nah, never heard of him. Vet vad fan jag börjar spela lustiga ljud i öronen. What's your opinion of the council? They're doing Jobbar a du ikväll med grand mamma job. eller? Det är Mello som gäller, vad händer? I want to get out of the city. Ja, jag vill ju det. You what? What do you You want to what? do that You for, what? eh? I don't belong here. Where do you belong then? I'm from the wilderness. The Gap, you mean? Bloody awful place, full of mutants. Have you ever been there? Not me. I don't want to get contaminated. Don't mind me. I can see you're busy. Jaha. Maskinen. Can't reach the switches. Åh, vad har hänt? Oj, oj, oj. Backa baby mamma. Hoppas allt går bra med dig. Leave that alone. You trying to kill yourself? Det är en lampa. Get off! That's electrical. It's electrical. Electrical. There's a safety device holding it fast. Tjena Christo. Charlie Steg represent. Det är som det mustiga albumet egentligen med ja, jag tänkte säga Refused, men inte alls. Men de har ju en skiva som heter Teg. There's a safety device holding it Vet fast. du vad de heter? De hade en skiva som heter Teg. There's a safety device holding it fast. Det är bra med Christo. Så ska vi... There's a safety device holding it fast. Det är då jag ska använda den magiska skiftnyckeln, eller? I've loosened the nut. Okej. Alltså jag hatar menysystemet. Den kommer från Skellefteå. Var åt man på krysset eller? I've loosened the nut. Jag gillar Skellefteå alltså. Jag är ju halv Skellefteå-man egentligen så. Jag gillar det.
men varit nära ibland och tänker man kanske skulle flytta dit egentligen. Jag har ju mycket släktingar där. Saltmun. Hur går det till? Glada nyttar. Whipparna vet det gå till. Try pressing the button on the right. Now you've done it, mate. Han ser I'll have to fetch old Obbins. Obbins. And you better stay here in case there's an explosion. Fina boliner med sig, vet du. Alltså pixelarbetade det spelet är ju ändå ganska snyggt. Ja, nu kan vi leka lustigt med den här, eller? Ingen aning varför jag gör det där. Ingen aning vad det där gjorde. Sätter mig i stolen. I don't have time to... Trevligt. Kaffe på bit är riktigt trevligt. Där har man varit mycket. Så det är nära om man ska suga på att köpa rollspel kan man gå typ 200 eller 100 meter ifrån och kan man köpa rollspel också. Fast de är lite fattigt på rollspel i Skellefteå, kan jag erkänna. Det är lite torftigt på rollspelshyllorna här, tycker jag. Jag sa det att de måste skaffa mer, tycker jag. Man kan inte ha lika mycket spelare där som i Umeå. Jaha, vad gjorde det där då? Vilken lampa. Det är jättekort text på den här till. Jag kan inte läsa om det så här lång. Typ som Mackan. Det är nästan på gränsen för mig att hinna läsa. De spelar Fate. Klart man får grädde, du. Grädde man får man. Legenden är fint. Jag vet att de ska göra det. Eller ja, ryktesvägen går att de ska göra det. Vem vill ha en lampa? Vad ska jag göra med lampan? Vänta, det fanns en till. Kan jag stoppa in den andra? Vad skulle det gjort då? Legend är faktiskt en ganska mysig butik allmänt, tycker jag, men mest brädspel och figurspel i och för sig, men när man stoppar in den andra magpären. Det bruset. Så här låter mina öron ungefär konstant. Tinnitus levande. Tråkigt. Han vill inte ha en lampa av mig, kan jag säga det. De vet. Vi har redan spekulerat om det, Vinslur. Jag vill inte heller höra. Jag vill inte höra det här ljudchip, eller vad man säger. Adlibian. What do you reckon we should do? See that railing? Uh-huh. Take a jump over it, Foster. Hatar Joey. Han är så oschysst och tråkig. Rolands. Här har ni en sån man. Jag förstår det. Det är lite, det är inte så kul om det är så dyrt. Beställ den direkt från hemsidan där de tillverkar dem. Vad heter det? Någonting? Kiko någonting. Ganska snabb leverans också. Där köpte jag min SD2 SNES. Den var ganska snabb. Ja, de snubbarna. Jag skulle gärna vilja ha en icke-PAL-grejer nu bara till mitt Super Nintendo och till. Det hade varit nöjd.
Jag tror den är från Ukraina eller från Polen och som en kastas från. Här. There's no access to his inside. It's a robot welder. Joey would love that shell. Nej, de gör inte det. What are you doing? I'm checking the pipe. What you doing? Do they have to be perfect? That's 60 hertz ridiculous. tror jag. Ja, gärna här med. If they have to be perfect, they should be checked by a robot. What's that? He's my mechanoid chum Joey. Who's cute? Does it do tricks? Not really. He just follows me around and gets in my way. How do I get down to ground level? Take the elevator. Or the big jump if you're desperate. Has security been in here? Yeah, they really stirred up. Think they were looking for someone. Look. Why not? Supervisor's orders. I'm transferring you, lass. I wish you wouldn't call me that. My name is Anita. Don't answer back, woman. Report to the testing room immediately. Aj, vad jobbigt. Jag har också haft problem med yrsel What faktiskt. are you doing here? Do you know who I am, lad? I've no idea. I don't work here. I'm Gilbert Lamb, Örat the som spelar roll. Det kan också supervisor. blodtrycket. Mind if I look around? I certainly do. Who are you? Safety inspector. Outrageous! I've not been notified. Besides, we were inspected last week. This is a random spot check. I don't care. Get out! Jaha. Tråkigt är det. Jag vill inte bråka med han. Kan vi ge dig mackan? Du ser mackompatibel ut! Aha. Konsolen? I don't understand. Kan Joey göra något? Do you want a new shell, Joey? Do you mean that welder? That's right. Det är tur det, baby. Like it? I'll say. It's a much nuts. Match. The shell can't be removed while the robot's active. Då får vi dra vidare då. Det var något med det här. Också hoppas det går bra med benson. Never mind. Excuse me. Gå och stör alla här på arbetet. Han går ut och bara stör alla. Any intruders to report? No, sir. Hey, just a minute. Who are you? Security. I suppose you're looking for the intruder. Yeah. Seen anything suspicious? I've been too busy with this rush job. Don't you get bored? Not me. What's so good? This clipboard for starters. And the finish on that plastic. Lovely piece of lamination. Isn't it just? I can tell you're proud of it. Oh, yes. They don't make clipboards like this anymore. What can you tell me about the council? I used to think they did a great job. But since they promoted Lamb, I've had my doubts. Do you know a guy called Overman? I don't think so. He certainly doesn't work here. Excuse me. How do I get... Well,
I hear there's been so access to High Green is cut off. You'll have to use the elevator. Ska vara sin Famicom. Never mind. Lätt jobbigt. Amerikanskt, någon form av amerikanska grejer då. Hur kan det funka? Hey, you'll need a rad suit if you're going in there. Hey, what do you mean? Kanske lägga ut lite This one is totally rad. I mean protective clothing. Jaha. Never mind. Man ska försöka använda Joey för att göra någonting. Gör så, baby mamma. Ha det fint. Hoppas det går bra. Hey, My mistake. Thought it was the John. it's the storeroom for Minst robots dubbla. only. Lamb doesn't trust Aye. humans to go in there, even though there's nothing worth pinching. Jag vill göra något med den här, vet ni. There's no access. Är det bra alltså? Jag har sett de Measure-spelare. Såg riktigt mustiga ut. For chisel. Do you want a new shell, Joey? I hope this isn't a wind-up. The shell can't be removed while the robot's active. Vad nu då? Stäng av han. Never mind. Kan du döda Sune där? I don't understand Det är en it at skalma. all. The display is incomprehensible. Men... Använd dina... lightbulb. Styr upp... Jaha, jag hörde det lite buggigt i alla fall, så det är väl bra. Do you want it? I hope this isn't a wind-up. The shell can't be removed while Måste stoppa bandet. Stoppa bandet. Stoppa marschen. Genital jousting var väldigt svullet. Kan man sabba den här med någonting? Aha. the metal bar is too thick to push in there. Spä in din knule. That's really put a wrench in the works. Oh no! Production stopped. Nej, du måste jag fara hem för nu kan inte jag jobba. Jag älskar mitt jobb. The machinery looks outdated to me. It's not that old. It was only built 30 years ago. That explains Vilken why it motor de hade stopped, det doesn't där it? spelet. Oh well. I'll pretend I didn't notice it. Jag fortsätter jobba. Jag har ju spelat där förut, men det var ju alltså 2009, så det var väl ett tag sedan. Jag minns inte så mycket, men ändå små grejer. Svara knur. Sittis. Ja, det tror jag. Krista, det tror jag med. Do you want a new I hope this... Jag kunde inte låta bli, jag sa. Jag kunde inte låta bli. Jag måste ju släppa ut mina boliner ibland. The shell is bolted to the chassis. Men där kommer Joey till hand och han har verktyg och grejer. I hope this isn't a... The shell is... Men då måste vi ha skruvmejs, det måste vi ha. Jaha, vad nu då? Nej, men jag har så lite med inventory, ser du. City Skyline. Ja, jag har det faktiskt, men jag är så dålig på det. Jag hade gärna kört Transport Tycoon Deluxe i multiplayer hellre. I'll keep this rent. Aha, jag kunde få ta tillbaka. Det är nog platt nu.
Så att vi kommit väldigt långt på så kort tid. Jag tror att vi skulle fastna med längre. Skalet är löst. Do you want a new shell, Joey? I hope this isn't a wind-up. Han sitter i Skylines. Typ SimCity typ. Excellent. Han bara tryckte på hans skal. How do you like the new shell? It's sleek. Can't wait to use the welder. You be careful with that thing. If I want you to use it, I'll tell you. Går ut och svett. Jag är klar. Jag är klar igår. Det så bossen var inte så rolig sak. Jag dog ett par gånger faktiskt. Det var så bra spel alltså. Kort var det, men det förstår man ju varför. Rad of my life var det var riktigt fint. Vi vill in hit, men varför? Once you go Sune. Nej du, det kommer nog aldrig klara. I want you to check out Avinstallera till och med misslut för säkerhet. Man ska sitta och råka streama av There's no catch. Så det ligger alltså fram där det behövs istället. Don't count on it. Jag törs inte ha det i till godo. Jag riskerar inte bli bannad för att det är lustigt. Kan vi inte... Sorry. Paprikabär. Vad jobbar han ens med? Han bara sitter och... Ja. Joey! Some kind of scanner. Vad hittar du där inne? Vad gjorde du där inne? Find anything useful in the stores? No, but I found the power for the alarm system. There's a fuse box on the wall. Mhm. Joey, you're brilliant. Yeah. Nu är det väldigt trevligt. Är det nu du behöver en lightbulb? Give me an analysis, Joe. Nej men salto! It's an ordinary light bulb. Give me an analysis. It's an Tråkigt där. Jag ser någon Give mackan. me an analysis. It contains flour, water, vegetable oil, salt, egg, garlic, with glycerin and pig lungs. Oh, disgust. Klart det. Go and disable the fuse box. I could melt through it with my welder. Wouldn't that be dangerous? Very, but I'm feeling reckless. And welding is fun. Klart det. Take care, Joey. Svetsa, det är det som alla vill göra liksom. Gå dit då. Go and disable. I could melt through it with Wouldn't that be dangerous? very, and well. Take care. Gå in. Gå in! Hallå, du får. Go and I could Wouldn't that be very, and well. Take. Joey! Svetsar man som sitter där med kalkylpapper. The program seems to have crashed. Det står säkert Windows 98. Tråkigt är det! Never mind. Det är någonting jag skulle vilja lära mig bäst, det är svetsa. Jag vet inte varför. Jag kan göra en svullen abstrakt konst med svetsian. Det är en bra skill att kunna svetsa faktiskt. Det är alltid som en behövande skill det är. Go and disable the fuse box in the stores. I could melt through it with my welder. Wouldn't that be dangerous? Så dåligt, jag tror det är så halvt migränigt där.
And welding is fun. Take care, Joey. Nu bestämde han sig att han skulle gå in. Skrapa inte upp någon stor kant nu, traktor Jan. Tack. Jag vill skotta våran gård med att hålla på. Skotta 2 kanter med snö idag var inte så roligt. Never mind. Jaha. Kan jag få gå in här nu? Ja. Okej, och MC VD40. Ta dem bara. Never mind. Den ska man vika den här. It's a heavy metal flap. It's a Ja, det skulle tåla att göra sådär verkligen. VD40. Och en nyckel. Putti. Det var den. Vad är det för någonting? Jaha, det är en klägg. Flapped around. Flappar i. Vad ska man göra med den? Give me an analysis, Joey. I think it's putty. You're wrong. That's plastic explosive. Ska vi ha den till då? Give me an analysis. It's an intricately cut key, Rob. Give me an analysis, Joey. Lubricant. You can give me a squirt of that anytime. Oh. Give me an analysis. Don't move. I have to search. Can never just strip off. What? It's the supervisors, or if anything's missing, I get the blame. Hey, that's it. Open up that coat. Why are you carrying that crowbar? It's got sentimental value. My mother gave it to me. Is that a wrench? I carry it for luck. You're a walking toolbox. Blimey. Smart shades. You can have them if you like. Ja, Really? Oh, I could fix them with sticky tape. klart du kan. What's that light bulb for? Illumination? It needs electricity. There's no need to be Det är ganska bra ändå att sarcastic. skrivit det spelet ändå. I'm only doing my job. Is that a can of lubricant? Yes. One squirt is just the job. I'd never be without a can of lubricant. You are now. 'Cause that can is mine. What the hell is that? It's a sausage sandwich. Can I have it for my lunch? You're welcome. Visst man ska ha mackan till You någonting. nicked that tea, didn't you? Thank you for your cooperation. By the way, that sweater you're wearing. Don't laugh at my sweater. I'm not. I think it's brilliant. VD40 är framtiden. Will you swap it for my clipboard? Not in a million years. Trade and straight. Men alltså, kom ju bara för putty eller? Vänta, verkligen det? Ballistål. Aren't you gonna... That's not my job. But my clip. Come But on, what about Mark. pipes? The ones on the conveyor? That's a special order, and I can't. Topsy. That's Ja. Never mind. Det har vi hört. Hey. I told you not to go in Men du there. fick en macka av mig! Äcklig var den också. Ta putten och spränger. Jaha, va? Kan man kika in för det? Jag vet inte om. Då kan man faktiskt titta in. Coolt.
har vi en sprängdeg, vi har en lampa. Jag tror det jag har startat med mycket på det spelet som ung. Att de är inte så duktiga på att berätta vart man ska i det ibland. Det är som bara provar i fram mycket. Hey, lamb. Jag tror det kommer en rolig dialog här om jag. Do you know a guy called Overman? Doberman? No, I don't. Doberman. What do you do for entertainment around here? If I'm looking for entertainment, I go home and watch a video. How do I get down to ground level? You can't. Security have disabled the elevator. Hans munparti bara. Is your coat made of real fur? That's right, real beaver fur. Made from the last 10 beavers in the world. Do you like it? Ja, den är fin. Jag gillar det. Ja, It's disgusting and immoral. You're one of those soft sentimentalists, aren't you? Well, I couldn't give a damn about Fosteren snackar till svullen straight age man, vem vet? What does your factory produce? Pipes, ducts, and conduits. Idé. Anything important? Ska det finns? What do you think this city is built on? Det här är svullna gagget. Rock and roll. Don't be daft. I'm talking pipes here. Think of all the things they're used for. Like sewers, you mean? City. Let me tell you something, lad. Pipes are the arteries of this mighty erection. The veins through which its lifeblood pumps. And I am proud to serve the corporation. I suppose somebody has to be. Det kanske funkar som det. See you later. Man tar lite aftershave, tar man lite VD40 och bara markerar så. Greasar upp sig. En gräsme. Jag vet inte vad jag ska ha. Jag är förvånad att jag kommit så långt än. Spräng bort han. Det bälteserie. Bälteserie. Let's Playen som jag gjorde på det här spelet, alltså 2009 då. Jag och Erkan. Då är just den här delen när vi träffar han och pratar om You Built This City, rock'n'roll-grejen. Den har typ hur många views som helst. Den har så typ 6000 views eller någonting. Jag vet inte, ja, men inte så kanske mycket, men någonting runt 2K tror jag han har. Vi ska inte spränga här, klart inte. Seen anything of Obbins? What do you want him for? To mend the pipe in the power plant. Whoops. Can't you fix it yourself? I wouldn't dare. Well, I haven't Obbins så är seen han på den, Obbins eller på all nedervåningen. day. Eller på He's övervåningen tror probably jag. busy. Obbins. Jag ska få järnbröden och låten. Den är värst. Jaha, kom man hit. Men vad vill jag vara här? Platta ut min putt i det. Det låter som en... Så ska en Beatles imitatör från Liverpool. Han låter som en sån. Alltså jag har någonting med mangeln att göra. Jag vet att jag har något med den att göra. Trycker igång den och markera.
Nu kan man vara här och gå lös. Egentligen kan man ta mackan typ nu, tror jag. There must be a secret combination. Lots of buttons just asking to be pressed. Ja, eller hur? These... Kan du ta någonting här? I don't want that. I could take... Jag tror inte man får tillbaka alla grejer om man inte... Får man inte putt-in om man inte har mackan. Alltså det är något sånt. Det är någonting man ska mangla. Jag tror jag och Erkan fuskar lite och ställde ner game speed för att kunna göra det lättare. Alltså det här pressar, men det... Flage. Vad skulle jag vilja mangla då? Är det putt-in? Men det känns konstigt. Då sprängs stället väl. Kanske inte, men... Jaha. Ja, det är häftmassa, men det är sprängdegare i det här spelet. Jag kan inte öppna de här. Som ingen press. Can't reach the switches. Can't reach the switches. Kan man öppna med krabbaren? Han sover ju liksom. Slå ner han bara. Ta cigaretten bara, märker jag. Och där är... Open up that Can't be done. Det känns How do you svetsman. know? You haven't even tried. Look at it, you'll find it's locked. Va? Vad sa han? Never mind. Ja, nu missade jag. En cigg. Eller? Är det kanske salivjan kanske? Don't mind me. I can see you're busy. Sen får ju som... Där. Det känns som att en cigg den har. Det är snor. Don't mind. Kan han sova med det ljudet? Sova med cigg, det är ju farligt ju. Alltså missade han sa han att typ, varför kan inte han svetsa upp den? Can't reach the switch. Ingen aning vad jag kör. Kanske man går ut och in och ut genom rummet. Never mind. Ja, vi får inte göra det än. Röka inomhus är nästan som en lyx när man kan göra utomlands, fast inte man kan inte ens göra inomhus. Ja, det gör det samma för mig, vargen. Det triggar lite min tinnitus även. Jag lider med dig när det kommer till den fronten. Nothing happens. Nothing happens. Klart det inte gör. Kan man sätta någonting med putt in här då? Det kommer inte hända någonting. Nej, jag visste det. Förbjud allt. Förbjud allt. Man kan ju få bättre med tinnitus om man har minskat stress och massa konstiga grejer, sägs det, men jag vet.
Jag märker av det mest när jag sover egentligen. Eller innan jag ska somna. It's a link terminal. Det här är att man har fått typ pajat öronen och sovit med musik på och sett film och somnat till dem. Son of Sam. I'd like to join the security services. Självklart Are vill you jag. kidding? You mean you're volunteering? That's right. I heard it's a great... It is. But you're not hard enough. You've got to have tattoos and stuff. Klart det är tatueringar. Do you know... I've never heard of it. Yes. You didn't I make myself plain enough for you, lame brain? Lame You can get brain. information from the link terminal. Now Så scram tråkig. while you've still got the use. You shouldn't get your... Oh hell. Ja, det är Ringo. I'm sorry. It's my nerves. Strappa picka. Norvel. Sam. Vi pratar med Ringo. Ringo Starve. Finns det något point and click adventure som är exklusivt till Amiga eller något sånt? Finns det det? Som inte man kan ta del av om man inte kör på en sån plattform. Ni vet. Och det finns exclusives. Kanske en viss version i och för sig, men eller en helt exklusiv volym. Ja, kan det är. Man kan ha en idé. Cave in Desert. Ja, det har jag tänkt att köra. Som en liten spin-off stream på point and click igen. Men det är inte lätt har jag hört. Så vad gör det här då? Jag fattar inte vad man ska... Va? Det är halvdöd. Ja, det är sant. The Came from the Desert vill jag ändå spela. Jag tror det var TurboGrafx 16 som hade en cool version på den. Jag fattar inte vad det ska gå. Jag provar putti. Jag tror man ska spränga eller någonting. Vad ska man göra då? Pressma. Ja, det är det. Men det är typ C4 enligt roboten tyckte han att det var. Men om jag sätter den så sprängs jag väl i bitar. Roger, kan man trigga igång han här då? An elevator. Här då? I'm not picking it up. I don't even know what it is. Whatever that was. A discard. Genom magsår. Notisen då. Är det något man kan ta I dem här could med? take this, but I'm sure it's no use. Man tar dem bara. I don't want that. Tree. Det har ingenting med någon laser här eller någonting, eller man säger. Ja, jag har åkt isen för. These figures. Gjorde man i början. There must be.
Must be a sacred combination. Men man behöver inte åka dit ner igen. Jag kan prova, men det finns inget där jag kan göra. Då är vi här igen. Igen och lik. Likon. Så Joey säger han säger ingenting. Jag får prata med han den här minkfarm-Jan eller? Never mind. Han verkar ju vara den senaste gubben så. Hey, lamb. See you later. Alligator. Ja, inte man ska gå in dit igen och typ få sno någonting. Få bort den därifrån. Vi vill ju hit vill vi gå. Vi ska få bort han. Nej, jag kunde inte det. Så vänta på Joey. Joey. Never mind. Excuse me. Kan du inte bara flytta på det? Never mind. Never mind. Never mind. Pesto är fint. Pesto. No way I could. Joey certainly made a mess of that. No. Han skulle svetsa. Han sa någonting om svetsen. I'll have to shoot your work. Well, I think... Joey sa ju någonting om svetsen inne i det där rummet, men jag såg ju inte för att klicka bort det. Det är det saltiga för mig. Det är länge som har åt pesto. Pesto. Ja, får jag ta en hint där. Tråkigt är det. Vill ju inte det. Det är mest nu för att jag inte minns. Jag råkar skippa en dialog. Och så in i saltrummet igen. Som lever om mest. En koreansk strat inne. Nej. Jag vill inte bara... Jag vill slå av ljudet. Jag vill inte höra. Vi får höra på bruset. Så att jag bara gjort pesto. Jobbigt det är så. Det blir en egen pesto istället. Never mind. Salt. Never mind. Ja, muta är det värd. Don't mind me. I can see you're busy. Jag tänkte att jag fick stänga av den. It's marked
Surge test control. Det är med switchen här då. Never mind. Never Det mind. är så jobbigt att höra på. Nu ska ha lampan till. Never mind. Ja, vad ska jag göra då? Don't mind. Jag ger det till klockan 9:10 då. Då tar jag en hint, tror jag. Can't reach the switches. Can't reach. Tusen hade kraschat där. Jag pallar inte heller höra på det där. Ja, jag har provat det. Ja, men där jag tog lampan ifrån. Vänta, kan man... Vänta nu. Det blir inte kabaff nu då. Koreansk metod. Hur var det när jag startade då? Jag har ingen aning. Kanske så här. Vad jag nu gjorde någonting. Det tror jag hissen. Upp, ned. Okej, upp, ned, upp, ned. Jag tror det är hissen som jag kan åka ner bara. Han är borta så. Couldn't open that. Nothing either it, which means I'm trapped. Nothing Carl Jan! I can't. Jag fick en liten progress under det där. Kan vi gå in till dig, det är lite kryptiska näster då. Kan du gå hit? Excuse me. Never mind. Det var inget, det var inget. Hey! How can we get off? You need to find an out unless you're prepared. Ja, det det är ju Efner. Det är han som myser runt. Det är han som går runt och är mysig. Ja, du hamnar här. Hey! Ja, det Are är you progressivt here i det. again? I told you to get out. Samuel! Jag böjer mig ner av ångest snart. See you later. Så ont i magen jag får där. Lamve. Har ni försvunnit eller har det hänt något här då? Nej. De är bara här och lustiga. Baske, vi måste få igång hissen så ska vi dra ner. Det blir en helt ny värld. Jag är ju svullen som en knule. Igen och brusskador. Hintbokens tid är nästan till det hintbokens tid. Hintbokma. Ska båda upp då? Upp då.
Hittar jag någon hintbok någon gång? Ska jag inte ta den och köra med hintbok? Mycket roligare. Gamla PC-magasinet. Ska jag ha haft ställe. Funkar nu. Please. And nothing either it's the wrong, which means ner. Vänta, kan jag... Nej, du vet inte vart jag saveat. Ja. Jag ska ta en save just vid den där grejen. Ska jag snabba mig emellan lite fortare. Hatar det här rummet. Vi snappar save. Räkta mig för brusjan bara. Inte vet jag. Sprängdegen hade den minns jag inte ens. Alltså jag minns ingenting härifrån det. Här är helt blank. Nej du. Ja, just jag måste ändå gå hit. Den är säkert upp, ner, alltså upp. Alltså tvärtom, de byter plats på dem bara. Det är säkert att den funkar. Eller? Lyser den där eller bara som ser ut? Progress. Fint är det. Tills den här låten. Nu är Hivan glad. Det må han som en liten spatel, ja. Tar vi lite chips tror jag. Jag har ingen smash kvar. Jo, jag har lite smash kvar, vad trevligt. En typ kvar. 2, 3 till och med. Lite bös, lite mikrobös med chokladbös. Det är inte pissbom. Det är klockan 11. Han är sugen alltså. Han kommer ner med helikoptern. Jo, han kommer. Var det här är så korta stället. if that's art, I must be missing something. Joe. Okej. Håller du på med då? It's a painting of how things used to look. Hello. Welcome to Trevor's Travel Company. Where do you want to go? Can you get me to ground level? Sure, on one of my luxury air coach tours. Inte samma företag Coach som travel gjorde makes me sick. Me Simon. too. I prefer to keep my wheels on the ground. What kind of tours do you offer? Well, there's a wide choice. The Grand City Tour, Han låter exakt the som en Economy karaktär. City Tour, and the Mystery Tour. Han sitter och manspreadar ordentligt. What's the difference between a grand and an What's the economy? difference between grand and economy? The Economy Tour is cheaper. Exactly the same itinerary, but less prestigious. Jag har inte spelat det. What's the mystery tour? If I told you, Magical it wouldn't be a mystery mystery. tour. Blah, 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 blah. How do I know it's not a rip-off? That's the chance you have to take. I'll take the... Just one tiny point. You'll need a decent wardrobe. These are all I've got. Perhaps if you remove the coat, I'd rather not. suit yourself. The Maybe it's on the ground tour t-shirt is under. classy, see? You'll be mixing with people of elegance and
money. Jaha, All right, forget the grand tour. är det på listan? Minns du kolla det? Utropstecken listan. Kolla om det finns där. Vi ska lägga till Wolf av många så att det är klart på listan också. Det har vi glömt. Book me on the economy tour. I'll make your reservation. You can pick up the ticket in a month or two. Can't I have the ticket now? Sorry, there's a waiting list. Is there anything? Is there anything you'd swap for a ticket? I doubt if you've anything which interests me. Do you know a guy called Overman? Never heard of him. Ingen vet det. Go on. I told you, there's a... It doesn't. Pigeonhole. It's a wooden case with lots of little compartments. It's a wooden... Bigger than the one I had as a kid. I used to play with it for hours. Yay, wee. Ja. A big female robot with a welding torch. A big... Se den här då. What a dump. I wouldn't want to go there. Mhm. Fate. What a dump. I wouldn't want to go there. Bam, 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 bam. Nu är det mycket gå runt och bara prata med folk. Åh, den här snubben. Hello. Hi. Alltså, You jag look kanske like a man kommer who ner. needs insurance, Jag är yeah? fast där. Can I interest you in this? A rogue robot policy. I've never heard of that before. Mhm. It's a safeguard against the possibility of your robot turning on you. Åh. Vad fint. Jag kommer ju hugga det, vet du, det så direkt. Det ska streamas, verkligen. Would never do that. Joey would never do that. Aha, rogue. so you think. Surveys show that 42% of all domestic droid owners are worried about the risk of attack. Tell me more about the policy. All you have to do is sign a form. We'll do a probability estimate and give you the results next month. Alltså, allt ska ta How come år. it takes so long? We have to strip the robot down and analyze each component. Now I'm definitely not interested. Tell you what, take time to... Can you What you need is travel insurance. just to use an elevator? Hey man, those things are death traps, yeah? Ja. Our policy Ja. gives you cover for all elevator-related Mycket situations. inte. Gjort om det jättemycket har de gjort. Tell me more. You'll be covered against vertigo, injuries caused by faulty doors, fellow passengers with Some doors, What man. about being trapped? I hate confined space. Well, I'm sorry, but that's your problem. Maybe a shrink could help you. Why did you choose a career in insurance? With a name like mine, it was my destiny. I'm Billy Anchor, yeah? Bet that caused problems at Åh, school. svullen. It certainly did. No joke being first on the register, yeah? Do you have a client Feast called thrill. Overman? I'll check the computer. Do you know the first name? No. Do you know the address? Do you know what sex this... Well, presumably. At last, we're getting... Now, what is his link status? Eller vet vi inte. I haven't a clue. Never mind. I'll... Name, Overman. Address, sex, male, possibly. No, there's no Overman on my records. Kind Do called. you have a client called Reich? Can't you get the information from Link?
prefer dealing with the... I prefer dealing with... Let's get this. You'd rather talk to me than use a terminal? Ja. Yes. Is there something wrong Terminal with är that? Oh, no. We're going to get along fine, yeah? Right, huh? What's his first name? Oh, it's on the tip of my tongue. Glassbåt. Thought you said he was your friend. I've got hundreds of Reichs on my files. Glassbåtens tid. Never mind. Sandwich och glassbåt, det går hem alltid alltså. The anchor is firmly attached to the statue. Den vill jag ha ju. A guy in a rubber raincoat carrying an anchor. The anchor... Jag vill ha The anchor... ankaret. A guy... Jag vet inte varför. It shows the state of business. Det går inte så bra för han. It doesn't look good. Det går inte så bra. Det är nice. Pam pam param param pam param param pam. Param param pam pam param param. Ta mina chips sen bara på igår. Okej, men. Goa. Mandeln. Jag lägger en liten chipshög här. Alltid något på golvet. Jag lägger hörn här. Stänghörnet. Om jag är någon form av koreansk mästare idag, då kan jag ta ut det här idag. Men tror jag inte. Som magen inte havererar innan. Hi, who are you? Can't you tell? I'm Mr. Cool. And you're encroaching on my personal space. How can I get out of the city? Have you thought about defecation? No. Don't you mean defection? What? Isn't that what I said? I asked you about leaving the city, not bodily processes. You're not making sense. And anyway, you can't leave the city. There's a restriction on travel. Här är det. It's a holographic projector. PG-monstern här inne. Welcome to Burke's Biosurgery. How may I help you? Titta bort. Det är abstrakt konst där. What services? A complete range of fash ops. From personal piercing to cosmetic transplants. Du har allt, ser jag. Good grief, it's positively pornographic. Naked people with extra parts. The things folk do for fashion. This door has no handles or means of opening it. It's as Slipper på Joey, det tror jag. Han gillar vi inte. Do people have ops to be fashionable? Certainly. Can you think of a better reason? Jag What about medical purposes? När vi inte rätt en gång. Our clients Typ are när det var rich nytt. enough not Och to det var need medical svårt, treatment. men det var fint. Jag vet inte om jag har tålamod att klara ut det igen, men med Enchanted Edition kanske man har mustva att göra det. Ett fint PG-monstern-rum var det, monstern.
är det med det då? Så deprimerat ut där hörnet. Hi, my name's Foster. Pleased to meet you. I'm Gallagher. Jag tror inte det skulle vara så himla dyrt på alltså. What's going on in this city? Something wonderful. Om man köper det tidigt blir det inte så dyrt. Tell me about it, please. I can't do that. Everything will become apparent when the time is right. What are you just watching and waiting? What for? I won't know until it happens. I guess not. Are you feeling all right? Never felt better. You look depressed. Don't worry about me. You've got enough to worry about. What do you mean? Who are you? It's too early to tell. I'm newborn. Too much in flux. I don't understand. Do you always talk in riddles? I don't think I do. Maybe it's your perception that's at fault. Maybe your interpretation of what I say differs from the intent of what I mean. Maybe. Can you direct me to the ground level? You're a social transcender. Going up in this world means going down. It's all a question of status. Det är billigt. Lagomt för en knegare kanske. Sorry. Skärmdrålets tid. It's a standard card slot. Ja, det var min dörr. Trevligt. Fisk. Affisch, ja. It shows different kinds of fish. Reich must have been fond of them. That fish must get very bored with its little world. I better not touch. It might bite. It doesn't work. The power must be off. Konstigt han pratar här inne. It's not I'm acting. It must be empty. The poor fish will be hungry. It's a food dispenser. It must be empty. The poor fish will be hungry. Där ligger någonting, askkopp eller någonting. Union City Fish Fanciers Club. Third prize, tropical mutant category. Kan vi inte ta med den? There's nothing in there I want. Nothing in... That's where poor Reich slept. Dangerous Bikes Monthly. A motorbike magazine. Okej. Det är min. Called Dangerous Man of... Jaha. Det är säkert någon som vill ha. Tidning. Motorcykeldining. It's locked. It's a standard. Kan vi svullna här eller? Klart vi kan inte det. Ska vi titta in? Titta in hans svullna vrå. Katten. VCR. Sorry. Vill du ha en tidning? Here, have a present. Definitely not. Kan man prata med dig? Hello. What are you doing down? Why shouldn't I be? I thought you were a D-Link. You were wrong, lamb. Call me Gilbert. Gilbert. I'd rather not, if you don't mind. Is this where you... Is this where you live? Yes.
This is Bellevue. Very nice. Living here makes my job more bearable. But how I wish I could get away sometimes. What I need is a holiday. Ja, A då får jag break hjälpa han from på all this resa då. managerial responsibility. Och skriva upp det här egentligen. Bet you're wondering who fixed the elevator. Whoever it was, he gets my thanks. Actually, it was me. You don't expect me to believe that, do you? You can't pull the wool over my eyes. I thought you'd be grateful. Gratitude is for folk who accept charity, lad. I'd no time for sponges and scroungers. Spongers. Hey, Han vill åka på en resa. Och han är deprimerad. it smells fresh and I ought to plant these all over the gap. I can almost feel it growing. Mitt SNES som jag har faktiskt har inte gulnat någonting. Det är helt sjukt dock att det ens är det. It's empty. Jag skojar! Det är för löst nu. Lösa boliner. Här åker vi upp till Joey och han vill jag inte vara med. Han är så tråkig och otrevlig hela tiden. Och du drar. Gillar du tidningar då? I've got a present for you. Ja, jag ska inte sälja I den wouldn't solen. take anything from you. Jag måste titta på den. Nej, inte så gul. Ingen gul, men här inte. Vad ska jag göra då? It's empty. Inte använda terminalen. Nothing's happened. Hatar Welcome, det. please, in. Jag hatar den terminalen, det är så tråkigt. Stairs bike subs $12. Holroyd Motor Service. Frank's Exotic Fairies. Han gillade ju fisk, det gjorde han. Det står ju massa här då. Nummer. Kontakt. Union City News. Written scan in progress. Nej. Det är någonting man ska göra för att få det där att funka. För fjollor. Jag vill ha gulna tider. Kanske kan få fram något nytt jag kan säga till nu, för han sa ju något om resa. It doesn't. Vill du ha en tidning? Would you swap a ticket for this magazine? Ja, det vill jag säkert. You mean it? Of course I will. What? It's the T.E. Lawrence Collector's Issue. I've been looking for that for years. Yes. Ge mig ticketen. Progress! Ah, yeah!
Ska komma något nytt Super Nintendo förresten med någon sån här, eller tror jag kommit redan. Den är lite mindre och så är den typ liksom HDMI-utgång tjosan och grejer. Så überkrisp bild. Så det är helt inte kul att ha en liten reproduction grunka, men jag skulle ha hellre en Frame Master tror jag. För man får krisp bild. Du bor här. Det går inte upp. Vi får inte dra bomberna. Vi får inte dra fram våra bomber i chatten. Jag kunde faktiskt skriva HV1. Det kan jag skriva. Det är ju lugnt. Hur många som är med i chatten då? Lever ni fortfarande? Sitter ni och bara dricker Fernet eller kollar på vad heter det? Mellot. Han kommer komma, men när? Björnen är med. Sorry to... Ja. It's locked. Jag kan lite dödsfällor i den här streamen. Ja, du vill se Death Trap Dungeon. Jag ser hur mycket jag orkar att streama, annars kanske jag kör lite i alla fall. Ja, det är så svårt. Jag tycker att man ska behöva ha ett filter, vet du. Jag tycker att man ska behöva ha det varje. Det är så tråkigt. Så måste man sitta och fylla i alla ord som existerar. Egentligen har det typ alltid varit det. Jag tror inte helt. Det är på lite vad det för typ av streamer och sånt där. Så finns det väl vissa ord är väl lite lättare. Vissa är lite farligare. Jaha, de gör det? Ja, jag kollar på det sen. Jag köpte från någon vecka. Nej, men inte alltså inte en SNES Mini. Alltså den är en riktigt SNES fast med kassett, alltså du kör med HDMI-utgång. Jag vet inte vad de heter, men alltså reproduction. Det finns en som tar kassett. Nej, Hey, Lamb. Would you like this ticket? What's it for, lad? A tour. Wouldn't you like a holiday? You're right. I really deserve a break. You know, I'm so touched. I'm going to give you something in return. I was kind of hoping you might. Something you'll look back on for the rest of your life. Yeah? Hi, lad. A tour of my factory. Oh, great. Exakt, det var den. Det finns en NES-variant som är såhär toploader också, som är typ sån också, som är sån reproduction grunka som är riktigt såhär svullen. It's locked. Missar jag vad han sa? It's locked. Vad sa han för någonting? Chatten, vad sa han för någonting? Han sa ju någonting jag skulle göra nu. It's sticky with some kind of gum. Jag missade det. Så med salto. Jag kollar i chatten. Nu fick jag lite ångest. Salt. It's locked. Det blir in i hans rum, vet ni. Sorry to
Han for i alla fall, men jag fick ingenting av han för det. Jag fick bara av med ticketen och kan man slipper han. Man ser han om hans grannar flyttar dem. L.I. element. Jaha. Det där är... Sorry. Vad sa han för någonting? It's locked. It's a standard card slot. Men jag kan inte ta mig in där. Och jag har en album. Nu kommer han igen. Hey, Lamb. Spelet. Hey. Jag står i vägen tror jag. Jo, han ska inte gå förbi mig, han glitchar nu. Nej! Ja. Hey, Lamb. Never Han mind. drog. Jag vet inte vad jag ska göra nu. Jag har gjort någonting så han är nöjd i alla fall. Då är det ett försäkringskenta. Ska vi prova åka upp och prata med Joey nu? I can't open. Vart är Joey gömmer sig? Never mind. Ska du följa med eller? Never mind. Never mind. Jag kommer så långt. Jag kommer så långt ikväll. Couldn't open. Den här har ju nog också med saken att göra. I can't. A loose cable. Now that could be very useful. Ja. Jag får ner igen. Come on, Joey. Det kan man ju ha. Det är för lika svullet. Ja, Nessen sägs vara riktigt krisp på att köra. Nu kommer Joey med i alla fall. Where are we now, kid? I don't know, but I don't like it. Självklart du gör det. Följ med till försäkringsrobot Jan då. Vill ha plug and play, det vill man helst ha. Det är något med ankaret. Känn igen det. The anchor is firm. Vart är robot Janis? Never mind. Can you interface? Can you interface with that computer, Joey? I could if I wanted to. I'm asking you to do it. Correction, you're ordering me to do it. Don't be pedantic. Just do it. What am I searching for? Anything on Overman for a start. This directory is a hopeless mess. I'm going to reorganize his hard drive.
Jag gör det medan jag inte är fragve. There's nothing on Overman, though. Use your welder on that statue, Nu. Joey. What for? That anchor could be useful. I'm always ready for a spot of welding. Svetsig Janne. Laser. Hey, get your robot away from my statue. Du får han att göra det där. Never mind. Vill du ha en lampa? You're joking. Måste vi kunna få svetsa den där utan att han blir störd av det. Never mind. Vi måste få svetsa den här, det är det. Vi kollar med travel-kanten då. It doesn't. Inget indikerar att han skulle vara någon form av motorcykelintresserad man egentligen. Nej. Det är ju Raspberry Pi som en svullen Linux-maskin. Det är inte svårt att hålla på med egentligen. What do you know? Om man kan ett eller nollor. Kan man göra med statyn förutom att kolla på att den är ful? Man No Machine heter den. Jag pratar med dig mer då, men jag vill inte det. That sure is a smart coat. Yeah, cool, ain't it? It makes yours look like really shabby. Where I come from, it's the height of fashion. Ja, det är det. Oh, where would that be? The wild open spaces. Where people know the true meaning of freedom. I'd sooner die than dress like... There are more important things than fashion. Only one I know of, and that's poise. Hipsters You got the poise of a wildebeest. On a wall. Japp, drar vi. Kan Joey göra något här då? Kan man titta på I den wouldn't här? bear my bum if it looked. Bet those muscles are artificially. Those breasts are never net. Det är snuskiga tider. Would you let me in for a fashion op? Do you have an appointment? No, I don't. Too bad. Do you think I need a doctor, Joey? We could both use an overhaul. No. Are you going to get a new body? There's nothing wrong with this one. Kan Joey göra något med den här? It's as immovable as a stain on my conscience. Never mind. Vad ska man göra då? Ja. Jag missade vad han sa. Okej, i och för sig Joey kanske kan svetsa upp dörren eller någonting, jag vet inte. Det kan man åka i hissen redan nu. Nej, koppla inte. This card doesn't work. Nej, och så ett annat kort. Ett mustigare kort. Han sitter här och tänker på livet bara. Sorry to... Here, have a present. Definitely not. En crowbar då. Here, have definite. En lightball då. Here, have definite. Tråkig du är. I can see through.
Nej, jag är lite på katten. Nej, jag får inte göra det heller. Det kan vara en sån här dator som ska gå till. Kan jag inte ta det. How far? Still too far. And I hate. We've at least 12 meters to go. Det är lugnt. Tråkigt du är så seg, Joey. Så jag tror inte med den där heller. It doesn't work. It's not switch. Har ju som ingenting, han har så många möbler. It's a picture of hills covered with white stuff. Vad kan det vara? Ja, fint. Jag blir in hit. Släpp in mig i svullon. Jag ger det bara en liten stund till som videospel. Men jag vill inte gå in dit. Han hatar. Jag måste få ankaret. Jag ska komma in i hans lägenhet och ankaret och den här operationsjan. Men terminalen då? Nothing's happened. Först nu, ja, det kommer ganska långt faktiskt. Jag vet inte hur många procent jag skulle säga där. Det är ingen expert på det, men ganska långt. Besot kanske vet, eller Misslu vet hur långt jag kommit. Inte hälften, men jo, kanske hälften till och med. Det blir inte Samantha Fox. Jag kan önska att det vore. Nej. Jo, gör någonting. Never. Ska köra ett svullet spel ska vi göra i alla fall. Ska man prata mer än någonting? Never. Behöver du en sån där? Here, have a present. You're joking. Jag vill ha en crowbar. Is this crowbar? Not in my life. You could use it to extract signatures. Try cut. I can't with that guy watch. Så får han göra något The annat. anchor is firmly attached to the statue. Try cut. I can't. The anchor. A guy. Du måste komma in i lägenheten. Kom in i lägenheten, då är det säkert det här pusslet. Och då är det typ, ge han någonting så han är distraherad och då svetsar vi. Jag vet inte vad ta sig in i lägenheten. Jag missade det samtalet ju. Ja, nu målar jag väldigt mycket grönt så nu kommer jag skita tror jag. Då fortsätter vi här nästa gång.